gjør lasten min. Vi kjører alle stand her ut på havet. Abrams left this world doing what he loved.
till I die. För fan, det här är ju fantastiskt. Det här är ju för fan fantastiskt. Det här är en historisk afton, en historisk kväll. Det här är faktiskt en historisk kväll. Har ni någon gång sett ett band med så låg IQ? Nej, det har ni inte. Men vi har heller inte sett en publik med så låg IQ. Vet ni? Vi vet också att vi aldrig har sett ett band som har fått legat, aldrig fått knullat. Men nu står vi här och kollar på en publik som hellre aldrig har fått legat eller knullat. Aldrig. Någonsin. Alls. För ni och vi, vi är the original incels!
kommer jag faktiskt att ta av mina glasögon, för nu har jag något viktigt att säga. Ni tror kanske, sen ni vet, vi är ett rockband och då tänker ni bara knulla och du vet lite så här rock och du vet. Men nej. Vi har faktiskt något viktigt att berätta för er ikväll. Jag har något viktigt att berätta. Så håll nu käften för fan. Jag hatar när ni pratar, när jag pratar. Ni kan för fan prata när de spelar, men inte när jag pratar. Så nu håller ni för fan käften, för jag har något viktigt att säga. Fattar ni, jävla fucking idioter? Lyssna på mig nu. Lyssna, håll käften. Basen, du är värdefull. Och du är värdefull. Du är fantastisk. Och du är värdefull för vår ekonomi. 320 spänn, 320 spänn, 320 spänn, 320, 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
miljoner av kronor till oss, för vi spelar corporate rock! Yeah.
Du kommer att möta väggen. Och du kommer att möta väggen. Du kommer att smälla på väggen. Och du kommer att få utmattelsessyndrom. Vi har googlat lite. När vi kommer till Sverige så börjar vi googla lite. Och då fann vi ut att många av er, faktiskt 70%, kommer att lida av utmattelsessyndrom. Och det finns bara en sak som kan hela er. Bara en sak. Och ni vet vad det är. Folk, mina vänner, lyssna på oss nu. För vi är profeter. Vi vet vad som kommer att hända. Du vet, vi visste att pandemin kommer att komma. Vi skrev ju låten Welcome to the Great Indoors. Fattar ni? Och vi skrev också låten I Got a War. Och nu har vi också skrivit en låt som handlar om eran framtid. Och den heter Nostradamus.